Vi går vidare i programmet och nu ska vi då över till LRFs mont här borta. Thomas Sjögren och Helena Rimfors ska vi prata med. Där är de. Det är, Helena är fruktodlare. Och nu ska vi snacka frukt. Ja, nu, Thomas kan jonglera med två frukter. Nej, fantastiskt. Där får du en och där får du en, Helena. Hej. Trevligt. Hälsa med. Thomas, årets kock i år, ja. 2015. Ja, han är fortfarande årets kock. Det är inte så länge till. En liten stund till. Ja, han... Liten stund, det är tre månader kvar. Ja. Fram till 11 februari är han årets kock. Ja. Berätt, vad gör ni? Vi står här och pratar lite grann. Och jag håller på att laga lite mat på produkter som, eller råvaror som finns här i Skåne, och pratar med producenterna och vad de önskar från oss kockar och vad vi önskar från dem, och pratar, ja, bollar idéer fram och tillbaks. Och nu har vi äpple som vi pratar lite grann om. Ja, vad gör jag? Jag odlar äpple och har den fantastiska äran att få komma utanför grindarna nu efter man har skördat 420 ton äpplen. Och få träffa Thomas som lagar fantastisk mat med mina fina äpplen. Jättefina äpplen som jag inte jobbat så mycket med innan. Frida. Superhärlig syra. Syran är fantastisk. Ja, verkligen, och den hänger kvar så här som du säger också. Den hänger kvar i munnen väldigt länge och liksom finns kvar. Som passar sig väldigt bra i matlagning också. Att man använder äpplet kanske mer som en krydda än att man fyller ut det som en potatis. Utan man jobbar in syran i det här fallet då med kål och lök och gris. Men det är något man kan få smaka här sen? Som, ja, besöker. Precis. Vi kommer köra om ungefär en halvtimme, så kommer vi köra här och bjuda på lite. Då kommer vi ha snacket, bjuda på lite mat, skoja lite. Så ni som är här besöker om 30 minuter cirka kan ni i LRFs monte här då smaka lite jag mat. Jag vill lite mer här. Var, ja, jag inte, var sina äpplen, var du befinner dig för någonstans? Källagårdens frukt i Brösarp på Österlen. Där kommer ju många fruktodlare från. Vad har du mer förutom Frida? Jag har väl odlat väl 7 olika sorter. Huvudsorten är ju Frida, Aroma, Ingrid Marie, Discovery är ju först ut. Lite Lovisa har vi som också är en ny sort, precis som Frida. Frida är ju en ny svensk sort. Senast vi fick en ny svensk sort på marknaden var på 80-talet, och det var Aroma. Hur många äpplen plockade ni förra året då? Vad var jag? 420 ton, säg om snitt. 3 500 000 äpplen, något sånt ungefär. Allting plockas för hand. One by one, piece by piece. Piece by piece, ja. Hur skyddar du dina äpplen från små fåglar som hungrar och annat? Nej, det är väldigt svårt. Det var någon som sa, ja, men du får sätta tonårsgrabben på moppo och köra fram och tillbaka i radorna. Men det går ju inte. Nej, där blir ju alltid ett visst svinn när fåglar sitter och... Men är det så att om de håller på och käkar på ett äpple så tar de det äpplet? De håller inte på att förstöra massa äpple, eller? Nej, men de ska ju givetvis ha en liten tugga utav varje. Okej. Jobbiga frågor. Men du pratade om hagel också, eller vad finns det andra hot liksom för äpplena? Frosten på våren under blomning är ju väldigt nervpirrande för en fruktodlare. Det kan ju förstöra, går det under nollan för lång tid på, så kan ju hela årsinkomsten frysa bort. Mm. Hur gör du med pollineringen? Är det, klarar det sig med det som finns, eller måste du tillsätta små samhällen av humlor och bin? Alltså vi tillsätter några få bikupor, men där har pågått en studie från SLU, har varit och inventerat just pollinatörer i vår odling i år, och där var fantastiskt många olika sorter och arter, och vi jobbar ju mycket med att stärka de vilda pollinatörer i och runt omkring våra odlingar idag. Men hur är blomningen? Är den under, du har lite olika sorter, då har du en lite längre blomning än du skulle ha samma sort, va? Du får... Ja, de tidiga sorterna blommar ju lite tidigare och de sena lite senare. Mm. Och det får man ju tänka på även
att man planerar sin odling så att man inte allt blir moget samtidigt. För då måste man helt plötsligt tillsätta så man har kanske 40 man som måste plocka av allting på en gång. Utan att som vi då, vi börjar i slutet av augusti, vi blev färdiga för förra veckan. Så att man har ganska, och vi var totalt 14 personer som har jobbat under den här tiden. Mm. Ja, intressant. Och nu får du ta del av de här fantastiska produkterna. Bra. Ja, det är jättekul att bara. Det är ju, alltså, man lär sig ju alltid någonting nytt när man pratar med bönder. Oavsett egentligen vad den sysslar med. Så lär man sig någonting som är intressant. Och du pratar liksom om hur ett äpple får se ut för att man får sälja det. Alltså vad det är för regler där om färg och så. Du kan väl berätta någonting. Ja, alltså det... Dagens konsumenter är ju ganska kräsna. Och vi gör ju allt vi kan för att producera fram ett äpple med bra kvalitet. Och ja, men som till exempel ett Frida-äpple här då jag har. Ett som är väldigt rött. Ja, det har antagligen suttit i toppen. Sen har jag ett Frida-äpple som är, vad kan det vara, 40% rött. Och det är lagom. Men går det under, säg 33% rött på äpplet och resten då är 70% gult. Går det under det så accepteras det inte i handen. Utan för då smakar det inte som ett Frida-äpple, eller? Jo, det gör det. Men det är bara det att men det måste se ut på ett speciellt sätt. Ja, precis. Det finns, vi har kvalitetsregler. Men känns det som att det ändå är på väg åt rätt håll det är nu, den debatten och det tänket kring att det kan se lite annorlunda ut om man... kan få in det i butiken då? Debatten har väl precis börjat där, men det är ju... Egentligen så handlar det väl mer om hur det hänger på trädet, eller? Hur det blir? Ja, absolut. Alltså, som det här jätteröda Frida-äpplet har ju suttit där solen har kunnat komma åt. Så att man, det får man jobba med som fruktodlare. Om man vill ha fin kvalitet så får man ju försöka beskära på ett sådant sätt så att solen kommer till. Och skjuta där skott på sommaren, då får man ju gå ut och plocka bort de skotten som sitter och skuggar och även gå och handgallra på sommaren ifall det sitter för många äpplen för tätt ihop, så får man ju ta bort en hel del äpplen för att de som sitter kvar ska kunna bli stora och fina och få bra färg. Det är mer arbete än man tror med det där. Det är mycket att tänka på. Det är nog så, ja. Gå ut och vända på bladen för att Frida ska få sol. Ja. Vända på äpplet. Vi pratade om roterande träd här förut. Diskokuler kommer att ja, du kan ju jobba extra på det. Svinga inte vidare. Strålande, men då är det lite mat här om 30 minuter ungefär. Ja. Och då snackar ni om det. Vi har gris också här, va? Gris också. Ifrån vilken gård? Karlfalts gård. Och sen så är det även grönkål från Kullasparris. Vi har lite... fänkålsdill som kommer från Spisa och det, ja, vi håller på att snacka lite grann om vad man kan göra för varandra för att göra det enklare för varandra egentligen. Spännande. Ja.